This is the fun match! Oh. Are you okay? Tu vas faire là. À flat. Tu vas faire là. Mon dieu! Ja, det var
vi mangler jo bare... Den kan ikke jeg gjøre noe med, det den som... Du tok den der. Nei, men en gang du har rørt den, så går den ned. Så jeg kan ta Murphy her. Så vi får litt poeng her. Jag tror det var en bra frosk här. Du bare ned i stedet for å punktere meg. Ok, hva? Jeg kan ikke punktere deg der borte. Du kommer nærmere meg. Ooh.
Du kom!
den var så värd det. Den var värd det. Vad är det? Thank you.
Okej, jag är glad för det. Vad är du glad för? Jag är glad för det, men inte bara för att vant att det är låtande så jag kan plocka. Thank you.
jag skulle se om det var något där det ska hända. Ja, men du måste flytta den som är komma av djuren. Hade du gått på tid så hade jag varit på djuren. Ja, nej, du, jag sa ju den här grejen rullar ju på den. Men nu har du väl sett vad jag menar med att den är vanskelig. Den kan vara väldigt vanskelig att styra. Den tar fast! Jag kan inte göra något. Du, jag har ju begränsningar på hur jag kan flytta den. Eller ser inte du det? Toast.